Vi börjar inleda med det att säga på tal om att få igen imorgon, att vi har tagit till oss en allvarlig kritik vi fick från förra årets presskonferens, och det är att det inte serverades kaffe. Så att vi har lovat att det kommer upp kaffe under tidens gång här. Så att det kommer att återkomma till det. Ja, välkomna hit till all media och intresserad allmänhet, eller vad ska man kalla det? Ja, men nu ska vi försöka. Ja, vi kommer göra ett upplägg i alla fall på den här presentationen. Jag kommer att gå igenom först lite grann övergripande när det gäller de ekonomiska förutsättningarna och några små frågor kopplat till den delen. Och sedan kommer Lena Palmén som är kommunal för Socialdemokraterna att ta upp några delar och Tom Andersson, Miljöpartiet, Vidar Längemark, Vänsterpartiet och Kjell Nikolajvis och Vägbo. Men om vi inleder med de ekonomiska förutsättningarna så har vi ju redovisat dem i en separat presskonferens som vi hade för lite drygt en månad sedan. Och där vi har gått in ganska mycket på djupet när det gäller de ekonomiska förutsättningarna. Jag tänkte därför inte göra en riktigt lika djup föredragning om ekonomi vid detta tillfället för att ni har den bakgrunden. Men ändå nämna några ord om det. Vi är ju i en situation som inte undgår någon när det gäller den ekonomiska situationen i världen, i Sverige, i alla landets kommuner och alla landsting, som innebär att vi ser bistrare tider framför oss 2012 och 2013. Det resulterar i att vi har en försämrad skatteprognos från kommunens sida under de senaste två prognoserna på minus 38 miljoner för 2012. Och den prognosen som tidigare var minus 64 miljoner för 2013 eller minus 89 miljoner. Dessutom så har vi ett skatteutjämningssystem som förändras, och där de politiska partierna i Sveriges riksdag är helt hållet överens om de här förändringarna, vilket gör att även om vi har invändningar mot det när vi yttrar oss från kommunens sida, så kommer det med största sannolikhet att gå igenom. Och då tappar vi ytterligare drygt 60 miljoner. Så det gör att vi står inför två ganska så tuffa ekonomiska år. Och det är naturligtvis inte unikt för Borås, utan det gäller alla landets kommuner och landsting. Vi är fast beslutna att fortsätta den mycket långa tradition som vi haft under många år att se till att hålla en ekonomi i balans i kommunen. Vi skärper, kan man säga, kraven lite grann på det ekonomiska resultatet jämfört med tidigare år. Budgeten 2010 hade man ett prioriterat resultat på 40 miljoner. Förra året ökade vi detta till 72 och i år ökade vi ytterligare 100 miljoner. Så det är en rejäl skärpning. Och lite paradoxalt nog så är det väl så att just i tider av ekonomisk nedgång så är det viktigt att man har ett gott ekonomiskt resultat, eftersom vi vet att det kan komma in prognoser, och mycket tyder på det, som gör att ekonomin försämras ytterligare. Och då måste man ha en reserv. Och 100 miljoner är egentligen inte en det kan ju tyckas att du som är en väldigt stor summa, men det är ändå en rimlig summa utifrån den totala kommunala ekonomin. Dels är det så här att vi hela tiden, precis som privatpersoner, så behöver man ibland köpa en ny bil, och då ska man förhoppningsvis inte låna till allting, utan man har lite eget kapital. Och en del av de pengarna behöver man då använda som kommunen lägger undan. Och som kommun så är det så att vi varje år köper in naturligtvis och gör investeringar i fastigheter, byggnader och även i maskiner för den delen. Och det är viktigt att vi har en viss del som är ett eget kapital. Dessutom 100 miljoner sett i relation till en privatekonomi på 20 000 som motsvarar ungefär 350 kronor i månaden. Och man ska inte som privatperson behöva känna oro för att man har för lite besparingar om man hamnar i en situation som går till tandläkare, och så får man beskedet att man behöver göra en lagning, och då ska man inte känna att man hamnar i läget som man inte kan hantera detta. Det går inte kommunen så ofta till tandläkare och får lagningar, men vi får däremot oförutsedda utgifter på andra områden. De senaste två vintrarna exempelvis har medfört utgifter på i storleksordningen 50 miljoner extra. Och vi ska inte behöva ligga sömnlösa varje gång SMHI har en 10-dygnsprognos. Så att det är viktigt att man har den balansen. Och det är på samma sätt, man ska också se det också i kommunens stora totala omslutning. Även så är de tidigare ackumulerade resultaten som kanske ligger på 1800 miljoner. Om man översätter det till den kommunala driftsbudgeten så är det pengar som räcker i lite drygt 3 månader. Med en omslutning på ungefär 6000 miljoner. Så det är de ekonomiska förutsättningarna. För att kunna klara då att hålla den här högre nivån jämfört med budget 2010-2011 när det är det ekonomiska resultatet, så måste vi lägga in en krav på effektiviseringar på i storleksordning
innebär i praktiken att vi har en effektiviseringskrav på drygt 1%. Och på samma sätt så kommer vi lägga in ett effektiviseringskrav 2013 på drygt 1%. Jag ska återkomma lite grann övergripande kring hur vi ska hantera den här delen. På investeringssidan så lägger vi oss på något högre nivå än tidigare år. Vi lägger oss ungefär i samma nivå som man låg i, om man ser till kostnadsutvecklingen inför budget 2009. Och det är en bedömning som vi tycker är rimlig, att man hamnar på i det här sammanhanget runt 400 miljoner. Med tanke på att många investeringar är kloka att genomföra nu, investeringar som ska slås i framtiden. Vi har mycket goda erfarenheter där vi hamnade i en lågkonjunktur under 90-talet där vi genomförde väldigt stora investeringar på skolsidan. Och som antagligen har medfört att kommunen säkert i sikt har sparat oerhört mycket pengar. Och på samma sätt gör vi den bedömningen i år att det finns skäl för oss att göra investeringar. Många av de här investeringarna är dessutom lönsamma. Man byter ut paviljongen mot nybyggnad, dyra paviljongen mot nybyggnad av lokaler. Energieffektiviseringar, man förbättrar och minskar kostnader för kollektivtrafiken genom infrastruktur och TR och så vidare. Så att i väldigt hög grad så är det här också lönsamma investeringar. Det som vi kommer att genomföra då för att nå ner den här risknivån är att vi för att kunna spara 1% så vi har också är det vi återkommer till det mer sen att grundskolan är helt fredad ifrån de åtgärder som nu vidtas i effektiviseringar. Den första delen vi ska genomföra är att vi kommer att se över den omorganisation som genomfördes inför 2011 som genomfördes i ganska så rask takt och där vi bedömer att när man gick från 10 kommunstämmer till 3 stadsnämnder så tog man inte ut de besparingsmöjligheter som fanns och effektiviseringsmöjligheter. Vi har bedömer vi i alla fall stora möjligheter till besparingar i den administrativa delen och när det gäller samordnare och planerare och vad som helst som finns i ett antal ute i kommunen. Och vi kommer att sätta hård press på detta och vi kommer att ha ett arbetssätt som innebär att vi kommer att ta in en konsult. Antagligen är det en person som redan anställer kommunen, men utifrån förvaltningen och horisont så kommer det vara en extern konsult som kommer granska organisationen uppgift att genomföra besparingar och effektiviseringar i övrigt. Men i princip får man titta på allting med undantag av den personal som jobbar i direkt kontakt med brukarna. Så säger man ska inte titta på lärare, man ska inte titta på undersköterskor, barnskötare och så vidare, men allt annat hur man gör en effektivisering. I första hand så kommer man att prioritera arbetet med de nämnder som berördes mycket i omorganisationen, det vill säga stadsnämnderna, arbetslivsnämnden, men i andra hand så kommer man också se över alla nämnder, inklusive kommunstyrelsen. Och vi bedömer att en del av den här effektiviseringen kan hämtas hem på det sättet. Dock inte allt ska man medveta för att 1% i effektivisering är ganska betydande summor i en kommun. Det kanske inte låter så jättemycket, men det är ändå ganska betydande summor. Det är lite grann om de ekonomiska förutsättningarna. Om jag ska nämna några viktiga framtidsfrågor för staden som vi väljer att prioritera i vårt arbete med budgeten 2012. Götalandsbanan har nämnts i många sammanhang, är, skulle jag säga, den enskilt viktigaste investeringen för Borås stad under de kommande 100 åren. Och dess betydelse den är oerhört omfattande. Och vi har redan tidigare sagt och kommer att återkomma till detta med att vi vill göra en järnvägsutredning som innebär att man lägger fast var någonstans Götalandsbanan ska gå den dag pengar finns. Vi upplever också att den nationella diskussionen har fört diskussionen om Götalandsbanan ett antal steg framåt, i synnerhet sträcka Borås-Göteborg. Vi ser ett antal politiska signaler och då ska vi ligga väl förberedda när de pengarna för Götalandsbanan och framförallt primärt sträckan Borås-Göteborg finns tillgängliga. Då ska allting vara klart. Ett annat område som väljer att prioritera det är något som vi kallar för markbank. Vi tycker ibland att vi har ett stort kommunalt innehav utav mark, men erfarenheten visar sig att när man väl får intressanta industrietableringar till stånd så måste man se till att ha tillgänglig industrimark, och det har vi inte alltid. Och många lägen så hamnar man i en situation där man ska byta mark med en privat fastighetsägare därför att man inte alltid ser ut att sälja detta, och då måste vi ha tillgänglig mark att byta med, och då är dilemmat att även om vi har mycket mark så är det mesta av den marken inlåst på sådant sätt att det är sån mark som vi behöver. Så att en prioriterad uppgift för kommunen kommer vara att köpa in mark som vi inte behöver. Det kan låta något paradoxalt. Men som är möjlig att använda för byten. För att vi måste
höja